Det är tur att jag har mina magiska fingrar. Jag måste ta mig in i stacken fort. Jag får låtsas att jag är en myra som bär på någonting. Hon ryckte åt sig ett torkat löv, höll över huvudet och ställde sig längst bak i kön. Vid ingången passerade alla myror en stoppgren som fälldes upp och ner. Ingen slank in utan vidare. Allt som myrorna kom med skulle kontrolleras och bäras åt olika håll. Maskar till vänster, barkbitar till höger och flugor rakt fram. Fanny darrade i benen. Myrorna visades in en efter en och snart var det Fannys tur. Hon kröp ihop under lövet. Ingen fick se hennes fötter. En myra som var större än alla andra vaktade ingången. Fanny tog små steg framåt. Stopp där! Hojtade stackvakten. Du där, kom hit! Fanny drog en suck av lättnad. Det var inte henne han menade, utan en myra som släpade på en kolmask. Hör du, arbetsmyra? Jag ser att du har tjuvsmakat på kolmasken. Nej, herr stackvakt, det har jag inte alls. Stammade myran och bugade underdånigt. Det fattas en bit längst bak på maskändan. Jag råkade fastna mellan två stenar och då slets svanstippen av. Naja. Grymtade stackvakten. Du vet vad som händer med den som ljuger och skäl från myrdrottningen. Stackvakten lyfte på stoppgrenen och myran kilade kvickt till vänster med kolmasken på ryggen. Myrdrottningen? Längre han fann ni inte tänka förrän stackvakten pekade på henne. Vad kommer du med? Jag kommer med ett löv, sa Fanny. Bra, du ska till översta våningen. Fanny oroade sig för att koltrastens ägg skulle hinna kläckas innan hon hittade det. Hon kanske kunde lura vakten. Jag är så hungrig efter allt släpande, det vore gott med lite fågelägg. Var kan jag hitta ett sådant? Stackvakten ställde sig i vägen för Fannys löv. Ögonen gnistrade misstänksamt. Varför frågar du det? Alla vet att fågelägg förs till myrdrottningens matkammare. Dit har ingen tillträde utom hennes majestät och hennes livvakter.